Va? Eller gav. Leo, ska det bli ett gosedjur om du ska hoppa in i gosedjurskorgen? Ja. Kolla. Flipp. Kom, lilla goda. Gissar väl lösenordet? Nej men kolla, jag gjorde så här men det syns inte. Shit, kolla en Nisse. Jäklar. Han är ond. Ond katt. Ond katt. Ond. Han faller. Kom, filma. Dankar, dankar. Vem vill ni dankar? Aj! Hallå! Det blir farligt. Aj! Skratt. Han är tråkig. Är han? Ni kan få se mina snygga små fötter istället. Kolla! Nej, det var en damp ju! Han får inte tillräckligt med damp i langen. Kämpa! Leo Pio var väldigt Leo Pio. Han bävrade! Han ja. Jo, han bävrade! Och det undrar Jag vad visste det inte att Leo gjorde med äggmeka. han sket i byxorna alltså. Jag stack. Hämta, jag ska hämta. Här är Jag tar jag. honom på vägen ut där. Och så tar han Va? Vart är han? hunden. Och där! Nu du. Och så kommer han. Nu är det farligt. Kom Leo. Kom nu. Ta han. I got you. Men det är ju Au, jätterädd. au, au. Lilla kitten är jätterädd. Jag kan inte missa min mamma. Au, au. Hej, hej, kitten. Hej då, YouTube. Nu får Leo gå ut i rummet. Kolla. Kolla, det här är så jäkla snyggt. Hej då, Leo. Yeah. Kolla vad snyggt det är. Snyggt. Hur stänger man av den här nu? Fråga inte mig. För jag vet. Men jag säger inte. Jo, just det. Magnetisering. Såna. Ja, men jag